Man fattar ingenting. Alltså, nu är jätteskönt idag. Alltså. Det är jätteskönt nu. AIK guld, 2 lax 9. Och som sagt, jag ser ganska lugn ut. Men det här skenet på drar, det kan jag lova. Man lever en dröm. Nej, det är AIK bäst i Sverige. Det var så det var. AIK Hammarby, söndag 2:30 på C More.